Vet du vilket kärnkraftverk i västvärlden som har varit närmast härdsmälta? Harrisburg? Det var bara lite radioaktivitet som läckte ut. Jag menar härdsmälta som Tjernobyl. Som Tjernobyl? Ja. Nej. Forsmark. Forsmark? Och då hade det bara varit att ta bilen och åka. Bortåt. Och aldrig mer komma tillbaka. De äter äpplena. Sen föds barn som inte ser ut som de ska. Du, har du hört den där om amerikanen, australiensaren och ryssen? Nej. Det var en amerikan, en australiensare och en ryss som satt på en bar. Amerikanen beställde in 3 whisky, Jack Daniels. Sen drog han fram en Colt Peacemaker. Kastade upp en näve mynt i luften. Sköt ner dem innan de landade. Sen sa han: ni kan kalla mig Buffalo Bill. Ja, australiensaren då, han ville ju inte vara sämre. Så han beställde in 3 vad fan dricker de i Australien? Ja, nu är det öl. Ljusöl. Ja, och sen så drog han fram en lång kniv liksom. Kastade upp ett par kort i luften så här. Klippte dem på mitten innan de landade. Sen sa han: ni kan kalla mig Crocodile Bill. Och ryssen, han tänkte: fan, jag kan inte vara sämre liksom. Ska jag hitta på? Sen då, men då beställer han in 3 vodka, vet du. Hoppar upp på bardisken. Sliter ner brallorna. Och där hänger 2 kukar. 1, 2. Och så skrek han: ni kan kalla mig Tjernobyl. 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 Oj.
De första brandmännen som kom till Tjernobyl efter olyckan hamnade på sjukhus. På det sjukhuset dog alla sköterskor och alla läkare. Sen flyttades brandmännen till ett sjukhus i Moskva. På det sjukhuset fick man utrymma hela våningen som de låg på. Hela våningen under och hela våningen ovanför. Man fick riva ut all inredning. Paneler, möbler, rubbet. Brandmännen var som radioaktivt avfall. De svällde upp och huden ramlade av. Och i Vitryssland, där var landskapet som normalt. Men allt var kontaminerat. Dofterna försvann. Äppelträden slutade dofta. Äpple eller apelsin? Du kan ta äpple. Ja, då var det dags att jobba lite.
är en mobil. Två kukar. Visst är den bra? Har du hört den där om löken, potatisen och skinkan och Bellman? Nej. Jo, det var en skinka, potatis och så lök och Bellman. Nu ska vi ut och gå. Från en lastbil.